För att kunna bedriva gränskontroller enligt EUs krav så kräver gränspolisen i Sverige nu 500 nya medarbetare enligt ett larm som kommer inifrån myndigheten. Gränskontrollen i Sverige är en av de sämsta i Europa, kunde Kvällsposten avslöja i höstas när delar av en hemligstämplad Schengen-rapport läckte ut. En erfaren gränspolis larmade bland annat om att återvändande jihadister har stora möjligheter att ta sig in i landet medan människor som har rätt att vara här istället blir frihetsberövade. Nu har den tidigare hemliga rapporten blivit offentlig och enligt DN som har tagit del av rapporten så är bristerna så stora att myndigheten behöver vidta brådskande åtgärder. Vad är det för brister du ser? Ja, god morgon. Ja, vi har väl i princip alla brister man kan ha. Vi har ju sedan ett par år tillbaka sedan sett en ström av folk som kommer in då på, ja, något förenklat kan vi kalla det då, turistvisum som utfärdas från andra EU-Schengenländer än Sverige. Och man tar sig in här då framförallt i tre syften. Och det vanligaste är att man är här för att jobba svart. Man kommer hit kriminella nätverk, begår brott. Och sen har vi även sett då folk som är radikaliserade i den miljön då. Mm. Robert, kan man säga på något sätt att du och dina kollegor mer eller mindre ser olagligheter glida förbi era ögon? Ja, de kliver rätt över oss. För att ta ett färskt exempel från förra veckan så hade vi en då som tullen initierade då, som saknade visum helt och hållet. Då. Så honom prioriterade vi att hantera. Och utöver det så var det... Ja, ett 50-60-tal från ett par andra länder som, ja, i princip då knallade rätt in. Som vi gärna hade velat kunna agera mot. Om du åker mellan Danmark och Sverige över Öresundsbron så har du en ID-kontroll. Och den funkar väl relativt bra, men det är ingen passkontroll. Du läser inte passet. Du ser inte om det är några efterlysta personer eller om det är förfalskade pass. På Arlanda finns det ingen riktig inre gränskontroll. Mm. Det är väldigt sällan att man kontrollerar pass och ID. Så det handlar ju dels om internationella brottsnätverk som kommer in. Och framförallt kommer de in genom de baltiska staterna eller då kommer de in genom övriga Europa. Och det innebär att de kan jobba helt ostört. De kommer in på turistvisum och sen blir de kvar i landet. Vi har terroristgrupper som kommer in, eller terroristindivider som kommer in. Antingen radikaliseras de när de är här eller så åker de in avsiktligt till olika länder. Men Magnus, hur har det kunnat bli så här? De har inte ens ett ställe där de kan sitta ner med en dator. Ja. De ser folk glida förbi ögonen på dem. De som jobbar på golvet, de gör ett fantastiskt bra arbete men de jobbar hela tiden i motvind. Det handlar väl om polisresurser helt enkelt och att ledningen och regeringen måste ta tag i detta. Mm. Vi kan inte ha den ordningen att vi klassas som en av Europas sämsta gränskontroll. Det handlar ju inte bara om att göra inre gränskontroll när du åker in från Schengenländerna. Gränspolisen har ju också som uppgift att verkställa utvisningsbeslut. Och om vi tittar på ekvationen som det ser ut nu så har vi 17 000 plus utvisningar som ska verkställas, de som inte har fått asyl. Vi har i runda tal tror jag 350 förvarsplatser. Alltså den ekvationen i sig säger rätt mycket om läget när det gäller säkerhetsläget. Och som vi hörde tidigare så finns det individer som är radikaliserade som visar tecken på att de är involverade i den här miljön. Ja, det har ju varit en, som jag ofta påvisar, en kedjereaktion av senfärdighet. Dels lagstiftningsmässigt, att ha rätt lagar, men också de förebyggande insatserna.